Antalet bakterier i en odling ökar med lika många procent varje timme. Antalet fördubblas på 10 timmar. Så tiden är ju 10 timmar. Så om det är tiden, 10 timmar, är 0 timme. Då har vi kan börja med 1 då. Vill du inte använda 1, du kan använda antingen eller 10. Eller 2 eller 3. Så länge efter 10 timmar är det fördubblats. Men denna gången använder jag A. När 10 är 0 timme så börjar jag med A. När 10 timmar har gått, då har jag 2A. Så att från början det finns A. Multiplicera med x upphöjt till 10. Upprepande förändringsfaktor är lika med 2a. Ser du att om jag skulle dividera det med a, så det är det fördubbling ändå. Så, man kan göra det direkt. X upphöjt till 2 är lika med 2. 10 menar jag. X upphöjt till 10 är lika med 2. Det går bra att göra det direkt så. Jag vill bara berätta att det funkar vilket tal som helst. Okej, okay. Då har vi, om vi löser den här då, så har vi, tar vi 1 genom 10, 1 genom 10. Så har vi x är lika med 2 upphöjt till 1 genom 10. Det här är förändringsfaktor för 10 timmar. Nu ska vi titta för förändringsfaktor för 2 timmar. Det här när tid är 10 timmar. Nu ska vi titta när tid är 2 timmar. Det är den som vi skulle leta efter. Så har vi 2 upphöjt till en tiondel. Upphöjt till 2. Det är 2 timmar, ja. Så har vi 2 upphöjt till en femtedel. Det är 0,2. Så att om vi skulle ta 2 upphöjt till 0,2. Eller en femtedel om ni vill också. Skriva en femtedel, det gör ingenting. Så här får vi ungefär 1,149. 9 är det ju. Så om man tittar på ökningen är cirka 14,9 eller skriver vi 15% per timme. Kom ihåg att det här är bara förändringsfaktor, inte ökningen.